Därför gifter sig inte Nassim Alf och Carolina Hedlund, kanske inte klickar rätt. Lina Hedlund och Nassim Al Fakir förlovade sig 2018. Men några planer på bröllop finns det inte idag, nu berättar Nassim varför. Lina Hedlund, 45, och Nassim Al Fakir, 46, har varit tillsammans i 15 år och bor i en villa med två barn strax utanför Stockholm. Paret förlovade sig 2018 med ett minst sagt storslaget frieri. Klädd i gladiatordräkt gick Nassim ner på knä i direktsändning från Sweden International Horse Show och bad i Linas hand. Därför gifter sig inte Lina Hedlund och Nassim Al Fakir. När hen träffar Nassim på Storytel Awards berättar han att just nu finns det inga planer på ett bröllop. Att något mer måste klicka runt om. Jag skulle kunna göra som när jag friade och bara köra. Då kan det hända vad som helst när som helst. Nu är det som att. Jag har ingen aning, jag kan inte svara på det. Men det kanske inte klickar rätt, vi kanske behöver göra något som måste klicka runt om, säger han. Lina har tidigare berättat för hennes syn på bröllop med Nassim. Den frågan kvarstår, när ska de gifta sig, men vi får se. Det ska planeras och hamna rätt i schemat. Det har varit pandemi och då var det inte alls aktuellt med något sånt, sen krävs de sin planering. Det är mycket, vi har två fantastiska barn som kräver sin tid, det är ett heltidsjobb och lite till med att ha barn allt som de har för sig. Sen älskar vi våra jobb och lägger ner mycket tid och energi på våra jobb, vi låter det ta stor plats och då hamnar kanske giftermålet inte prio ett i våra scheman där vi befinner oss just nu, sa Lina då.